Ja, det kontrollerar du från början. Just när jag söker nu så ska jag mukbang. Okej. Vart jag ska kolla in så att det inte ser skelagd ut? Där. Ja, tack. Cheers. Jag måste dra upp kameran igen för jag är för lång för den här skiten. Så där. Sitter jag i fri nu? Yes. Hello! Vänta, det är en paus. Vänta. Och gud, vi är våra morföräldrar. Våra morföräldrar? Men min farmor, jag ska till min farmor. Jag vet inte om du skrattar så på min morföräldrar. Min farfar bara... Oh my god, snälla. Okej, nu kör vi. Hola, mis amor. Okej, vi måste starta videon med det. Hola, mis amor. Bara simma i koko. Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till ännu en liten video här på min kanal. Who is you? Ni är Chloe. Vadå, vem är jag? Fan, min bästa vän, what the fuck? Chloe har satt på kanalen mycket tidigare. Vad var det vi testade sist? Det var starka chips från USA. Åh, alltså, du vill inte ens tänka på det. När du bara... Och så jag hade vänner som såg den här videon. Och det bara, alltså ofta du gjorde det här bland folk. Eller såhär, alltså du lät han visa det här vid sidan dig. Så nu har ni sett Chloe's deepest darkest secret. Det är att börja med någonting blir starkt. Så vi gör man såhär. Men alltså jag kan inte vara den enda. Skriv ner den om ni också får en sån här flippa. Eller något starkt för det. Jag vägrar inse att jag är den enda. Och kommer jag ända, då är den chosen one. Då är jag Harry Potter. Period. Det vi ska göra idag är att vi ska testa chilenskt godis. För att we are in Chile. Alltså jag är ju inte liksom uppväxt i Chile. Utan jag är född i Sverige och... i Sverige, men båda mina föräldrar är chilenare. Och vi har bott här och gjort väldigt mycket liksom, att vi åkt hit väldigt ofta och sådär. Så att mycket av de här är ju fortfarande min barndom. Och jag vet att de är såhär staplen precis i chilensk snack and candy land. Snack and candy land, okej. Okay. Men vissa vet jag faktiskt inte. Det här är något som jag inte vet där. Men det här ska vara sour cream and cheddar cheese. Det är ris. Thai jasmine rice shack. Shack? Snack! Snack. Och det här är från Thailand, så det är fel att vi köpte. Mm. Mm. Det är som cheesebar fast utan... Men det är så mycket cream smak. Ja. Det här är fucking dis. 1-5. 5. Det enda snacket som inte får kyla på 5 på. Det här är childhood. Det finns en orange sida, men jag tror man var så törstig igår när vi skulle... Den andra har papayasmak, men smakar typ socker. Och det här ska vara... Jag vet faktiskt inte. Bevilade i fantasia. Fantasidryck. Man brukar med thanks for nothing. Cheers! Okej. Okay. Det smakar rött liksom. Det är gott, men jag fattar verkligen vad det smakar. Nej, rött. It's a 4. 4 också. Vad är det här? Om vi ska börja med cookie, då måste vi börja med här. Det här är de bästa cookiesen som finns i världen. Jag är redo. Nej, det är bara du som kopplade in till din barn och därför är det som inte dog över det. Nej, bra cookie alltså. Inte jätte. Alltså typ en 3. Samma. Det här är... Vad barn är det? Wawitas. Wawitas betyder bebisar. Och det här är typ som en marshmallow thingy. Men det är ju typ julskum. Vilken färg av bebisarna? Är de olika smaker utan som bilar? Mm. Eller smakar bilar likadant eller gör de olika? Nej, de gör olika. Det finns ett fakta på det här. Smakar de lika eller smakar de inte lika? Men jag tror de har gått ut med att sagt att de ska... Att de smakar fett likadant. No man. Jag vill smaka det här. Inka chips. Det här är torkade matbanan med en färgkili på. Det är som att tugga på fucking kartong. Don't care for it. Det smakar som kartong, det smakar ingenting. Det är bara lite pepprigt typ. Poäng? Vänta, bebisarna fick in poäng. 2 typ. Och de här får 0. Jag vill smaka den här jävla kakan. Det här är en solid cake som är typ helt... Det är en sockerkaka och man kallar bara cake. Det här är med orange flavor. Ja, en bra cake. Man måste till, annars blir det så. Men det blir typ inte det, för den är moist. 5. Ja. Från en bra cake till en kanske dålig cake. Rajita. Raya betyder stripe. Det är alltså någon slags deg och så i den är en sån här whipped marshmallow cream någonting. Smakar vanilj. Vänta, jag måste split it. Det är inte så mycket marshmallow i den, det gör mig väldigt glad. Det är som en cake twinkie. Varför? Den är jättehård. Alltså hur många gånger har jag hört ordet cake? Let's have a surprise, jag tror det ska vara en twinkie. 4. 3. Och här kommer en pimpad version av den. Med choklad på. Med choklad, marshmallow och jam. Jam. Jag tror att det är mena och vad fina är så här. Men jag tror att... Den här är ju butcher. Den här alltså, ser ju tröttaste någonsin.
Du är så fucking weird. Yum. Ew, tycker jag att den var god. Vi fortsätter på googla. Super 8! Det där heter så vår Lion King, vår Lion och vår Twix. Men den är bara som en kexchoklad. Den smakar som, oh my god, vad fan heter de? Smash, fast med hasselnötskräm. Och inte lika salta. 5. 4. Det här är någon slags kaka. Mantequilla, vad betyder det? Mantequilla betyder smör. It's a cookies. Jag gillar att de gör såhär miniversioner av dem. Va? De börjar och bara helt såhär söta typ och helt crisp. Och sen blir de smörsalta. I love 5. 5. Kolla, det är bara Thomas som gör det. Du, titta på min sida och kolla min sida. I will frame you for murder. Det här är något jag inte känner igen, men det heter morosha. Hur kan du inte tycka om det här? Alltså, va? 0. 5. Det är jättebra kex och jättebra choklad över. Jag förstår ingenting. This is delish. Next up är det här. Sunny. Vad är det? Det är vanliga karameller gudar på marschär som vi alltid går till små. I'm gonna swing. De smakar som det var med kola dit som man kan köpa i Sverige. Det här är alltså någon slags frukt, cheeseballs grejer, men de är söta om jag fattar det rätt. Jag är jätterädd, det här ser sjukt ut. Jag förstår inte folk som köper det här, vad är det här för någonting? Jag är rädd, jag förstår ingenting och återigen, jag är det. Jag vet inte. Snälla, blunda och lukta på dig. What the fuck? Det doftar som en jättegod tål. Nej, men så jättesur. Nej, det här doftar tvål. Det doftar som en smält päronstrick. Ja, exakt. Nej. Om en smält päronstrick vore en fucking rengöring. What? Thank you. Okej. Okay. Jag är lurad. Åh, fy fan. Nej. Nej! Jag smakar tvål. Det här är noll. Det här är faktiskt... Det är minus terrible. Jag vill ha en till sån här. Ja, det var en boast. Jag skulle säga att overall var det ganska gott, men jag har mycket kickes. Overall en 3. För det finns ganska många lows, men the tops are very good. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den jättemycket. Lika mycket som vi har tyckt om att göra den. Puss och kram, stay flawless, I love you. Bye!